här området kommer att bli jättebra. Det kommer ju förändra Täbys centrala kärna ganska radikalt på ett väldigt positivt sätt. Att man får en genare väg att röra sig i Täby exempelvis. Att man kan bo i närhet till Täby centrum och till Centralparken. Det kommer bli en fantastisk plats att bo och vistas på, att besöka. Dels är det byggverksamhet på platsen idag. Sen så finns det ju redan verksamheter på platsen också. Bland annat sitter vi inom kommunen i ett projektkontor här. Sen sitter de som är markägare även här ute också på plats. Vi har kunnat täta dialogmöten. Så att det finns saker kortsiktigt nu. Och sen så på lång sikt så kommer det fyllas med väldigt mycket andra verksamheter. Det är jättespännande att jobba inom kommunen. Jag brukar uppmana alla att testa på att jobba på en kommun. Ja, idag så var vi representerade av mig då som projektchef. Jag är lantmätare i grunden, exploateringsingenjör, planarkitekt. Jättemånga olika funktioner.